Hej på er vänner, Fredrik här igen. Ja, som ni ser bakom här så står en husbil. Vi ska pyssla lite med den idag och installera en ny stereo med en 9-tums skärm. Och med den stereon ska vi koppla trådlöst en backkamera också. På den här bilen bakom mig så finns det redan en backkamera med en display. Men den ska vi rikta neråt. Den aktiveras när man lägger i backen. Den här backkameran som vi ska installera så ska vara som en backspegel då, till stereo. Ja, är ni intresserade? Häng på så kör vi. Ja, då är vi inne i Annettes bil. God morgon. Ja, god morgon. Ja, vi ska installera den här stereon. Och backkamera där. Och Annette har ju en stereo idag som ser ut sådär. Och här kommer ju då stereon, en enkeldin med skärm. Så att vi kör igång. Ja, jag tänkte jag skulle visa lite anslutning på stereon då. Precis som det står i bruksanvisning, anslutning. Och den här delen här, RCA-kontakter på baksidan på stereon då, är ju då externt egentligen, som man kopplar in ljud om man nu vill ha förstärkare och så vidare. Och en subwoofer, så är det de här RCA. Och den här lilla RCA-kontakten är ju kamera in, och den är ju gul till vår bakåtriktade kamera då. Så den ska in där. Och det medföljer ju en mic till stereon. Och inga konstigheter, den ska in där. Det medföljer också USB-sladd. Och som ni ser på den här lilla bilden där, så är det då en sladd som man kommer ut på baksidan på stereon och kan ha på ladda telefon, koppla telefon till Apple CarPlay, koppla sin Android till Android Auto som stereon är kompatibel till också. Och går vi ner här så har vi själva kontaktstycket då som går till 2 kontakter till bilen. Den ena är nätdelen och den andra är högtalarna till bilen då. Och lite mer angående nätdelens kontakter här. Det är röd och gul. Så kommer jag ta och scrolla ner lite mer på sidan här snart för att förklara på vad som egentligen behövs för spänning då till röd respektive gul kabel här. Det som är här, grön kabel, parking brake, det är egentligen en sak som ska kopplas till då, för att när vi lägger i parkeringsbromsen så ska vi kunna titta på videor, kanske via webblink som finns då som en app att ladda ner till telefon, som sen kunna titta på YouTube och så vidare. Men kopplar man den här gröna direkt till jord så kan vi titta på video när vi kör då. Det är inte rekommenderat, men kopplar vi den gröna kabeln till jord så går det. Lila vitrandig, reverse in, det är plus in här, 12 volt när vi lägger i backen. Så då ska den in med en spänning här. Och den aktiverar ju egentligen linjeringen på backkameran, displayen då. Det som står här, från bilantenn, jajamän, inga konstigheter, ska in här. Och från DAB-antennen då, Digital Audio Broadcast, den är ju inte så utbredd i Sverige än, men utlandet och Norge och Finland har ju DAB-radio. Och den ska ju då kopplas in här. Ja, jag scrollar ner lite och visar lite angående den här röda och gula kabeln här. Och till bilens nätkontakt då, så har ni, som jag sa, kontinuerlig strömförsörjning gul. Och det är för minnet till stereon då, så att det inte tappar minnet. Så det är därför den måste ha konstant spänning då, gul. Och sen har vi röd, växlad strömförsörjning, och den ska gå till tändningen då. Eller en
strömbrytare som ger spänning då när vi slår till strömbrytaren. Och svart är jordning då. Den här stereon tycker jag man kan fördelaktigt till husbilen till exempel koppla spänning ifrån bodelsbatteriet. Så vet man att man kan använda stereon utan att vara orolig att man tar för mycket ur batteriet, som sagt från startbatteriet, om man inte får igång bilen sen för att man har lyssnat för mycket på stereon. Så att jag brukar koppla faktiskt stereon till bodelsbatteriet. Och sen har du den andra kontakten som jag visar uppe då, att det är högtalaranslutning då. Och det står här minnesbehållningsanslutning. När den gula nätkabeln är ansluten kommer strömförstöringen alltid att ske till minneskretsen även när tändningen är avstängd. Ja, precis. Så här glad är man när man har fått en ny stereo. Ja. Fått. Har stulit den. Ja, då är vi klara. Vi har kopplat en backkamera trådlöst och så har vi kopplat in stereo. Anette, du är nöjd, eller? Jag är jättenöjd. Jo. Ja, det var skitbra. Mm. Ja, härligt. Vi ska gå fram och kolla lite på den här stereon. Som ni såg bilden innan, eller videon innan, så är det en liten annan sak med den här stereon. Och den här är ju då kopplad till trådlöst till backkameran. Som jag kommer visa efter den här videon. Den här stereon är suverän på många sätt. Jag har kopplat dit en mick också som är till telefon. Så vi kan prata handsfree. Och den är ju väldigt enkel den här. Om vi tittar på homescreenen här till exempel. Nu blänker det lite här, men jag gör så där. Som sagt var, vi har CarPlay, Apple CarPlay. Här har vi apparna på telefon. Vi kan gå in, läsa av meddelanden på displayen, ringa rakt på telefonen och alla appar som vi har på telefon kan vi gå in i här. Gå tillbaka på Home. DAB-radio finns. Det är installerat en DAB-antenn, men i Sverige är ju inte DAB-radio igång än. Rear camera. Här har vi vyn bak som Anette ville ha som en backspegel när hon kör bilen. Väldigt bra, ser bakåt hela tiden. Anette har även en till display där borta som visar nedanför direkt bakom husbilen då, när hon lägger i backen. Och den här ska hon använda när hon kör som en vanlig backspegel. Gå tillbaka på Home. Vill man ringa så trycker man på Phone. Den kopplar upp till, du kan välja vilka kontakter du vill ha. Det finns något som heter Weblink. Går vi in där så har vi olika appar på webblinken då. Vi kan välja ett cast ifrån telefon och då speglar vi bilden på telefon på displayen. Vi kan gå in på YouTube och titta. Den är suverän och den är väldigt enkel. Som ni ser så trycker man Home så är man tillbaka. Radio, ställer in vilken radiokanal man vill ha. Tillbaka på Home. Nu vill jag titta bakåt igen. Jajamän. Home igen. CarPlay om du vill gå in där. Ringa. Trycker vi där och så ringer vi. Ja, Anette. Var det som du trodde? Ja, jag har ju sett en sån här. Fredrik hade ju rest sin förra bil. Så jag har sett en sån tidigare. Det var därför jag blev sugen på att ha en sån själv också. Jajamän. För den har så många funktioner. Man kan lyssna på radion, man kan lyssna på YouTube till exempel. Om man lyssnar på poddar eller en del YouTube-kanaler räcker att man bara lyssnar på. Och det gör jag ganska ofta när jag kör. Ja, jag är jättenöjd faktiskt. Och backspegeln framförallt. Ja, den är ju fin. Ja. Den är bra. Och det är ju den trådlösa här som är så fin. Ska vi se. Där har vi rear camera. Så har du ju direkt koll bakåt. Och som sagt då, så har du ju en display till där. Som du då ser direkt nedanför när du ska backa. Så det är suveränt, Anette. Ja.
Ja, det är härligt. Så det ena är backkamera och den andra är backspegel. Ja, precis. Där har vi backspegeln. Ja, jag ska gå ut och visa backkameran som används då till stereon då, som backspegel. Ja, sådär, då är vi utanför. Och jag tänkte bara visa Annettes backkamera som hon använder när hon lägger i backen. Den där kameran visar ju precis nedanför här. Så man ser direkt var husbilen slutar. Sen har vi monterat då en backkamera till. Där! Den visar då rakt bakåt och hon använder den som en backspegel. Och den kör vi trådlöst. Ja, mina vänner, det var allt för den här gången. Installation av backkamera trådlöst fram till en väldigt bra stereo till husbilen. Ta hand om varandra, som vi brukar säga. Kör snyggt. Till nästa gång. Hej på er! Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.